Halloj på er spiskrigare, nu blir det Tom Kagai. Jajamän, och det du kommer behöva för att lyckas med den här trevliga lilla soppan är lite kokosmjölk, galanga, citrongräs, chimejsvamp eller annan valfri svamp, salladslök, schalottenlök och lite lime, thai-chili, tomat och limeblad, kycklingfond, fisksås, kycklingbröst och socker och lite koriander. Så tänk en sån här härligt syrlig, aromatisk, gräddig, het så här kokosnötsmjölkssoppa. Det är exakt det Tom Kagai är, och det är väldigt enkelt att göra. Allt grundas egentligen bara en liten kastrull. Det är allt du behöver, och det är därför det är så himla mysigt att stå och göra den här rackan. Den är väldigt så här omfamnade av sig. Men vi kommer i alla fall hoppa ner i receptet direkt, tänker jag mig. Så här framför mig har jag kycklingbröst. Du kan använda dig om kycklinglårfilé eller någon annan typ av styckningsställe. Eller inte, varför inte fisk liksom. Men i Gai är liksom kyckling på thailändska, så därför är det Tom Kagai. Så Tom Ka, om vi ordagrant översätter det. Tom är liksom soppa, Ka är galanga, som ni kommer få reda på alldeles strax, prata mer om. Och sen Gai, kyckling. Så soppa, galangas, kyckling, ordagrant. Så ja, kyckling, galangas, soppa i princip. Så, kycklingbröst här nu kommer jag bara skiva ner i lika stora bitar. Och nu här kan jag tycka så här, våga ha det lite större, du vet. Våga, inte så här, du behöver inte göra dem så mega små, för det är skönt med lite så här texturer och så i soppan. Och det gör ingenting om de är så här lite olika, för det är trots allt ett kycklingbröst att dela ner. Så det gör ingenting. Men ungefär så här. Största biten kanske är så där, minsta biten kanske är så här. Ja, ni förstår. Bara slicea ner de här lite grann så här. Så där någonting. Och när kycklingen ser så här neddelad och härlig, så ställer vi bara under den för tillfället. Och riktar blicken åt själva aromatiken som vi ska till den här fina, fina soppan. Så här, det är en thailändsk rätt som ni förstår på namnet och på liksom, så här. Ja. Men den är bara mumsig och omfamnande och god. Jag är väldigt, väldigt glad för att göra det här nu, va. Så jag sätter på en kastrull här. På medelhög värme ungefär. Och i här nu kommer jag börja med att ta fram lite schalottenlök. Vanliga sådana. De ska vi bara dela ner i grova bitar. Du behöver inte vara bra knivfärdighet här, utan bara dela ner de här liksom så här. Lite grop liksom. Så där, stopp där. Och sen typ, ja men det räcker till och med typ en, två. Sådär. Lägg åt sidan. Sen ska vi ta fram den här aromatiken. Lite sådana här. Så gjorde jag det där, var oklart. Citrongräs i alla fall. De här rackarna är väldigt aromatikrika om man delar ner dem på rätt sätt. Så det jag brukar göra är att jag tar dem så här. Och sen så har jag kniven. Sen använder jag bakre biten av kniven. Och bara så här bankar på dem. Så ser ni hur mycket, ni ser nästan hur mycket det bara flyger ut liksom. Så det går rätt så rejält med dem. Ja, det doftar så gott redan. Oh. Och så här bankar ut det. Och det man gör nu är att man så här bryter ner, stärker sig lite grann. Eller vad heter det? Så det är struktur, för det är väldigt så här hårt och liksom så här stammigt och nästan lite träigt av sig. Så bara banka ut dem så här lite grann. Så blir de lite mer mjuka och lättarbetade. Och sen tips också till er. Skär när ni skär sådana här, aldrig så här rakt över. Typ omöjligt. Skär dem så här lite grann på sidan. Så är det mycket lättare. Så skär bara ner dem så här lite grann. Så här. Nu kan man också välja om man vill ha kvar dessa eller inte. Men jag kommer vilja ha, kunna äta de här rackarna. Så jag skär bara ner dem lite grann så här. Och så här, för er som undrar, så är liksom citrongräs så, är så aromatiskt. Det är syrligt, det är nästan lite floraliskt, alltså lite så här blommigt av sig, tycker jag nästan. Och jag tycker det är en väldigt, väldigt rolig grej att arbeta med, för att jag arbetar inte med den så ofta, därför blir det extra spännande när man väl gör det. Så i här också, ska vara den här räken här. Det här, damer och herrar, det är galanga, som det kallas för. En typ av rot också, väldigt, tänk dig typ så här, ingefärs kusin, fast som sen gått på steroider. För att den är så extremt powerful liksom och mums helt enkelt. Lite annorlunda i smak dessutom. De är inte lika i smak, det är som grejen. Men de ser likadana ut i det. Och du kan absolut byta ut det här receptet till galanga mot liksom vanlig ingefära. Men eftersom att det heter Tom Kagai, alltså Tom Ka galanga, så rekommenderar jag att hitta den här. Finns att köpa i asiatiska livsmedelsbutiker. Den här rackan skalar man i vanliga fall. Det här var ju väldigt fint så här skal. Så jag kommer faktiskt bara skära ner den här rackan. Så jag skär ner den lite så här tunna. Härliga sån här. Och den här är liksom, den är stabbig. Alltså man får kämpa lite grann för att skära ner den här. Och doftar man på den här rackan, så är den nästan lite så här sötsyrlig. Det är nästan lite god känsla på den. Lite slick. Och man känner liksom så här. Det ligger styrka, det så här tinglar till liksom. Det finns lite hetta i den också. Så här pepprighetshetta liksom. Så den här rackan nu är oklara. Delar oklara. Nu ska vi bara i alla fall här i. Gå i. Med lite sky juice, va? Lite himmelsjuice. Och sen langar vi lite kycklingbuljong bara, eller kycklingfond. Bara så att det liksom blir en god fond här. Du kan även köra kycklingtärning eller liknande, så här buljongtärning. Men kycklingfond är det man vill åt här nu.
Ta en liten slopilop på den här, va? Den spoonilinen. Och bara rör om. Så där någonting. Och nu när den här liksom så här börjar koka upp lite grann så kan man nu gå in med de här härliga ingredienserna. Så i med citrongräs, i med galangan och i med schalottenlöken. För det vi gör nu är att vi smaksätter liksom den här buljongen ytterligare och gör den lite mer djupt, du vet. Få fram lite aromatik och så arbeta upp lite grann med kryddorna. Och redan nu, så fort det kommer i, känner man att denna utvecklas och blir godare i smak. För jag har så lustiga saker för mig ibland alltså. Hur som helst så ska detta nu bara få koka ihop och så här, låta den här aromatiken komma upp och liksom så här, utvecklas lite grann och gotta till så här inne liksom, i den härliga fina soppbasen som vi skapar här nu. Men under tiden den kokar så kan vi gå på och göra de andra grejerna så här. Plocka fram de här härliga filurerna här som är liksom är två härliga kryddor som används flitigt i det thailändska kusinet. Vi pratar såklart om thailändsk chili, lite hetare än vanlig chili, men också lite så här lite mer aromatiskt tycker jag i alla fall den här och lite mer så här men ja, chiliaktig liksom. Så den andra grejen här, kaffe och lime leaves eller lime löv som det också kallas. Mycket sötare i tonen än vad lagerblad. Det ser ut som lagerblad, det är för att det är torkade blad ju. Men de här är väldigt också, det är mycket aromatik i den här rätten. Det är därför det är så himla gott va. Lätt och så här aromatiskt, det är som delikat skulle jag beskriva dem som. Och de här finns att köpa också i asiatiska livsmedelbutiker. De här kommer också få gå i, men chilen här bara. Det väljer man själv hur hett man vill ha det liksom. Jag ska vara helt ärlig, jag är rätt så känslig mot hetta. Så jag kommer inte ta så allt för många, jag tror det räcker med 3 för min del. Och de här hackar vi bara ner, precis så som man gör när man hackar ner chili. I mindre bitar helt enkelt. Och alltid när man håller på med chili så är det viktigt att så här. När du sen tar chilin, rör inte dig i ögonen. För det är ja, det är inte kul helt enkelt. Det är inte kul när man tar sig på liksom så här nedre delar heller. För det svider också till liksom. Kan jag säga av erfarenhet tyvärr. Men nu är de här i alla fall det där jag klarar. Lägger då lite grann så här snyggt åt sidan. Och sen ska vi dessutom skiva ner en liten trevlig tomat va. Och tomaten här tänker jag mig bara att vi håller. Så, ett slag på den. Och ett litet slag där och ett slag här. Tomaten ni vet kommer ge lite fruktighet. Det kan behövas i såna här rätter. Och nu vid det här skedet här nu så har den liksom dragit åt sig den här goda smaken. Nu kan vi passa på att gå in med den härliga kycklingen va. Som bara ska liksom få gotta i sig här nu. Och bara i princip ligga på. Ja men dra sig egentligen. Och då kommer jag värmen här nu på medel ungefär. Inte hög, inte medelhög utan medel. För man vill inte att kycklingen ska så här koka sönder allt för mycket. Så nu vill man bara liksom låta den så här simma in så här sakta men säkert värmas på liksom. För jag hatar det sådana här kyckling mer så här knastrigt i munnen du vet. När det blir överkokt, det är inte alls trevligt. Så nu låter man bara den här rackan få gå i lite tag. Och vi kan dessutom, varför inte köra i den här chilin och de här limebladen här nu när vi ändå håller på. Så någonting. Och dessutom så kommer vi kryddsätta det här med lite socker. Traditionellt så kör man palmsocker. Jag har inte det hemma så vanligt hellig strösocker funkar. Och även det viktigaste nästan, fisksås. Nu fisksås är ju sältan i detta, det är umamihöjaren i den här. Så man går ju med rätt så rejält med fisksås faktiskt här. För att få ihop den här härliga umamin va. Vi gillar umami här va. Så jag bara lägga in lite fisksås. Så det är någonting. Och nu vill man också så kan man köra lite salt. Det är inget måste, men bara en liten skvätt funkar alltid bra du vet. Vi har kycklingfondue som inte är salt, vi har fisksås som också är salt. Så man får vara lite försiktig med det. Och nu så har jag liksom låtit kycklingen dra så här 3-4 minuter liksom. Och nu vid den här tidpunkten. Då är det dags för oss att gå in med nästa grej, vilket är liksom lite klassiskt helig kokosnötsmjölk. God, krämig, god sådan. När den har legat lite så här i kylen och sånt så blir det lite så här tjock och klumpig. Men vi bara langar i den här nu. Och vid det här stadiet här nu så går vi dessutom i med den här tomaten va. Så ska den också få gott i sig där. Och det ger som sagt fruktighet till den här rätten. Plus att vi dessutom ska gå i de här rackarna här. Det här är chimay-svamp som är lite mer delikata än vanlig champignon eller sånt. Då kan man bara men så här, plocka ner den lite grann så här snyggt och snitsigt liksom. Antingen skär man bort det, men det kan jag tycka är ätbart. Bara langa in den lite grann så här in and around va. Men så här vanlig champignon eller sånt funkar såklart också i den här. Men det här får jag i alla fall gott i så här nu. Och nu så här, jag tycker verkligen att du ska så här vara med och liksom känna hur den utvecklas. Så tar jag den liksom här lite smakprov redan nu. Och känner efter liksom var den ligger och balans. Ja, vad het. Ja, men okej. Okay. De här starka vad de brukar vara. Och jag är ju känslig också, så bear with me. Därför så här, känner du liksom utvecklas, behövs det mer sälta och sånt. Känner du den utvecklingen får koka lite längre. Men för ett tips här nu då, för att balansera så här hetta överlag. Har du fått någonting för hett eller liknande? Gå in med lite socker bara. Socker neutraliserar hettan lite grann. Så jag går i bara en liten skvätt så där. Och det kommer att dra ner på hettstyrkan liksom. Det neutraliserar. Det är så samma sak om du äter chili.
filmjölk och så här, mjölk och sånt, yoghurt jättebra för att dämpa, men äta upp teskedet socker istället så kommer du se att så här hettan bara försvinner typ. Det är ett kocktrips det här. Tips det här. Hur som helst så ska vi bara ge den lite till så att det är kycklingen och så lite lagom mör och tomaten liksom blir lite mer geggig och gosig av sig. Så under tiden ska vi bara hacka upp lite koriander och salladslök. Nu så nu ser du liksom gott att till sig och sugit åt sig goda smaker och nu ska man i alla fall hitta harmonin i den här rätten. Och det gör man med hjälp av väldigt mycket syra i form av lime såklart. Så jag kommer börja med att pressa rätt så rikligt med lime här faktiskt. Mest för att det är himla trevligt och för att det är jävla gott med lite lime. Man hittar syran genom att smaka efter hela tiden. Det är så man gör den. Det ska vara en fin hetta, syra, krämighet. Det ska liksom så här lägga sig bakom liksom kokosmjölk, den här syran. Men det får inte ta över. Men den ska liksom ändå finnas där. Så i med lime här ordentligt. Mm, det var god. Lite till. Där satt den. Uff, vad trevligt. Mm. Och så här mina spiskrigar gör man egentligen en tom kagaj. Jag ser att du hittar det i beskrivningen, såklart.